Går det bra? Det går jättebra. Taggade? Som fan. Med lätt huvudvärk. Tja, vi pratar om att vi försöker få hit koka te. Lättare att andas. Koka te? Koka te. Det är liksom så väldigt, jag gick upp för trappan nu. Ovanlig höjd än alltså. Och nu ska vi flyga också. Så det här ligger 2600 meter över havet. Och så ska vi flyga 4 meter. Ja. Så vi kommer ju vara 2604 meter. Han är nervös. Du är det? Spännande. Kommer att gå alldeles galant tror jag. Ja visst. Känns det, Ester? Känns bra. Är du taggad? Ja, väldigt. Bra, då så. Ja. Då tar vi och samlar ihop oss. Ja. Maria och barnet ska du väcka.